Tjena alla glada, Linus och Fredrik här från Let's Fish Movies. Ikväll ska vi köra ett litet avipass på abborre. I en ny sjö vi aldrig har fiskat i förut. Vi har hört och vi har sett att folk har fått riktigt stor fisk här, både gädda och abborre. Så att jag hoppas att vi kan hitta lite fin fisk och ja, så får ni hänga med. Let's Fish! Söka av sjön med lite bontrolling och kolla lite på ekolodet. Se vad vi har för lite bottenstruktur och lite djup. Se om vi kan hitta någon betesfisk i den här lilla sjön. Som sagt, vi har aldrig varit här tidigare. Vi har bara sett bilder och hört rykten om att det ska gå stor och fin fisk här. Så att vi kommer köra på ett tag tills det mörknar. Jag tror att våra väderförhållanden som vi har ikväll är ganska lovande för just abborrefisket. Blåser inte så mycket, solen börjar gå ner. Vi har sett lite betesfisk i ytan, så att det kanske är att man ska slänga på lite ytbeten, köra popper. Vi kör på det. Yes, då har vi första på, bontrollingen. Visste nästan att det skulle ge lite resultat och läsa av en sjö så här. Jag vet inte än om det, det är en bättre borre. Det här är en bättre borre. Släpp inte nu. Det här är en bättre borre. Den sitter under hakan. Kolla på den. Som sagt, den här är både lång och lite fet. Tänkte slänga upp den lite snabbt på mätbrädan. Va? 33 centimeter. En bra fisk att starta med efter 10 minuter. 10 minuters bontrolling, som jag sa. Läser av sjön. Nu vet vi att längs den här kanten så kan det gå lite abborre. Nu ska få simma hem igen. Let's fish. Han vill inte gå. Se till när jag känner redan. Med gäddan. Vad där då? Fick han simma hem igen. Fortsätter vi. Läser av sjön. Men det är ungefär de där bitarna vi är ute efter ikväll. Och får gärna bli större. Men det där är absolut en fisk att vara nöjd med. Till att börja med. Kul! Nu kör vi. Nu sitter andra. Den här följer med. Känns lite tyngre. Det här kan vara gädda faktiskt. Jag gör ingenting. Men den följer ju bara med, så jag är lite... Se om reaktionerna kommer här. Det är bara lite halvklass. Ingen fara. Ja, det är gädda. Lite mindre gädda. Ett av min lina. Försöka. Det har varit kaos här. Nu, jag säger det. Nu händer det grejer. Jag försöker dra den hitåt där. Oj. Nu vart den förbannad. Slipper vi din lina där. Ska du hova själv? Ja, jag tänkte det. Försöka. Jag tänkte ta betet. Som sagt, när vi kör abborregrejer, abborrspö, då får man ju vara lite försiktig med även tafsar, beten. Om man vill ha kvar dem så. Gäddorna är ju väldigt vassa och starka. Jag ska försöka trötta ut den lite. Den kommer nog här. Så, lite mindre. Som sagt, på lite lättare spön kan även de små kännas lite större just för stunden.
Och nu har jag tur att den här inte har slitit tapsen och tagit mitt favoritbete för kvällen. Men vi ska kroka loss den här och så kör vi vidare. Yes, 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 when it hits you, yes, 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 you, you holler, yes. One, two, three, do it! Jajamän, tredje för kvällen. Tog ett snabbt kast här nu. Ja, det här kan, det känns ettrigt. Det kan vara abborre. Jo. Nej, den lossnar. Det lossnar. Jag tror att det var... synd. Ja, men de står ju här. Vi får fortsätta se om jag kan få någonting också. Jag har inte haft ett hugg än. Och Linus har stannat till här i ena viken. Ska kasta av lite grann. Och se som sagt ifall det kan stå några abborrar här. Vi såg lite på lodet när vi trollade förbi här. Så att... vi testar oss fram helt enkelt. Det är det som är knepet med en ny sjö. Det är inte bara att åka dit och hämta fisken. Det är det väl egentligen aldrig. Men man får leta sig fram. Som sagt, kolla lite strukturer. Se vart betesfisken kan stå. Vad säger du, Linus? Ja, det är trögt. Vi behöver få en fisk på här, vi. Få upp självförtroendet lite. Jag börjar tappa tålamodet. Jag drar 3 fiskar och har haft kontakt med. Det är klart som fan, det är tävling i båten. Och Linus är rent av en tävlingsmänniska. Och en humörsspelare. Så att, för fisk då är jag en bra fiskare. För ingen fisk då är jag en riktigt usel fiskare. Så kolla här nu när Linus drar en fisk. Så ska ni få se vilken glädje det blir på läpparna direkt. Just nu så pendlar han mellan irriterad, lite frustrerad. Och trött. Och trött. Men hugger det på en bättre fisk på Linus. Då ni. Då ska ni få se lite glädje där borta igen. Vad händer, Fredrik? Det sitter nog litet ättrigt på kroken. En liten, pytteliten abborre. En liten abborre. Jag bara kastar ut här. Vi har precis stannat till. Tänkte jag ta ett kast in mot näckrosen här där vi ska köra lite ytbeten igen. Ja, smäller på en liten abborre till, som sagt. Hur många fiskar har du fått, Linus? Noll! Titt! Får zooma här. Ja, exakt. Han kan se större ut än vad han egentligen är. Han får simma hem igen. Hela båten. Kastet efter. Kastet efter. Lilla abborren hade på en till. Jag har inte så riggat mitt bete än. Jag tror här är gädda. Den är stilla. Den kommer gå nu. Ja, det är gädda. Annars är den stora abborren. Det är gädda. Det är gädda. Snälla, ta inte mitt favoritbete. Och som sagt, Fredrik har anställt mig som filmare idag. Jag har inte hunnit kasta någonting ens här. Titt så fin. Eller fin och fin. Oj, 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 oj. Hoppa lite. Och så får du gärna lägga dig över huvudet. Så, jag tackar. Här. Nu ser jag fiska. Oj, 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 oj. Alltså, på riktigt. Jag sitter en gädda till. Alltså, kastet efter. Han har lagt upp på Instagram och sådär. Och jag kastar som fan. Han kastar efter, han drar en fisk till. Fredriks fisk nummer 5, Linus 0. Jag vet inte vad som händer idag. Nej, ta inte mitt bete. Han bröter ner mig också. Hoppas han tar betet så han inte kan få någon fisk på det. Och slutet av kvällen så lovar att jag ska visa vad det är för bete jag har fått allting på. Men gå dit ner och rösta på ifall Linus kommer lyckas ta en större fisk än mig idag. Jag har en gädda på kanske, vad kan den ha varit lång? 60 cm och en abborre på 33. Hashtag Linus, hashtag Fredrik. Rösta på den du tror vinner. Jag tror det sitter en gädda till. Jag tror det är, oh, det är en gädda. Det är jättebra. Jag vill inte, som sagt, jag vill inte pressa den här för hårt. Lite för lätt spö för att våga motarbeta den här. Visst, den är liten, men min topp är ganska känslig eftersom det här är... Du, jag trodde att betet gick sönder, eller att det lossade. Ja.
gärna släppa, slipper vi gäddslemmet uppe i båten just för ikväll. Som sagt, det här var ju bara ett after work pass efter lite abborre, lite gädda, ny sjö, testa runt lite grann. Linus har inte lyckats få någon fisk, så att jag är vinnare. Jag vet att jag skulle avslöja vilket bete det är. Jag ska ta fram det. Vänta, jag kan hålla. Och det är ett Westin Baby Bite som går ner till 1-2 meters djup. Den färgen. Ja, har funkat klockrent. Jag har även fått på den här som är i färgen skitmört och lite papegojfärgen. Så att där avslöjar jag mitt hetaste tips för abborre just nu i alla fall. Den hittar du i de flesta sportfiskebutikerna, kan jag lova. Men vi gör så, vi avslutar filmen här. Tumma upp klippet om du har gillat det. Börja gärna prenumerera på vår kanal, för det uppskattar vi att se. Så ses vi när vi ses igen. Skitfiske på er. Ha det bäst. Tja.